شالوم بيتزا بيزابير أملاح كمية سنيحكم حسن قص فشاملين قص فريد ورمير أنا حكم صلاح الدين مسحاكم سيم نزبلت أمعالت زخون زبلت أكال دول برنامجين حيزنا متينا زلنا هاري إربرود سالادي ما إربرود سام مدي داغليك أودت لو من نكافلو قال ملكع بزي أمرو دبليو dagens ord det är skönhet utan förstånd. ريهم ملكع بزي أمرو كونتيو Att ha skönhet utan förstånd det är förgängligt. دقاو صباقة بزي وشتاو صباقة كونتيو Det yttre vackerhet och inte ha det inre vackert är förgängligt. صبو أكادنا بدقة خدينكم أمرهم صبو أكادنا أنت زي بلو كونتيو Om er yttre har vacker klädsel men er inre sinne har inte vacker klädsel, det är förgängligt. بدقة دمسلكم مسيلكم بوشتهم جندحكم وديكونكم كونتيو Om hur ni ser ut på det yttre men ni inte är så er inre, då är det förgängligt. مسعاف مسالة عسرت حدا عسران كلتن I Ordspråksboken kapitel 11 vers 22. ملكعኛ سبيتي بزي أمرو كم أب أفنش حسما التسعورات قلبت ورقيا. Det står som en guldring i grisens tryne är skönhet hos en kvinna utan vett. ريخم أفنش حسما أزيد فن بوتاي. En grisens tryne är en väldigt plats där man inte vill vara. مغنياتو حسمات رخو يد بلا. Och det är för att grisen äter allt den kan finna. تورق جن بهدل بليو. Men guldringen är något som är vackert. ነገር ግን ነትወርቂ ባሂልካ ኸይትሪኦ ባሂልካ ኸይትሕዞ ባሂልካ ኢንጆይ ከይትገብሮ ዘለዎ ስፍራ ተሰቂሩሉ ዘሎ ስፍራ ግን ባህደ የብል Men platsen den guldringen är i den plats där du inte ens vill kolla på den guldringen eller komma nära den, för den platsen den befinner sig är ett plats av smuts. ሪኹም ዝሃለው ጽባቕ በደገ ሃሊኩም ጽቡቕ ካራክተራዊ ውሽጥ እንተ ዘይብልኩም ልክዕ ከምዚ ህይወትኩም Så oavsett hur en utseende är vackert, men om er inre inte har vackert karaktär, det är så här det ser ut. እዚ ማለት ነቲ ኣብ ደገ ዘሎ ጽባቕ ይኹም ሲመጎስ ዘይብሉ ይኸውን Så det här betyder oavsett hur vackert en gör det på det yttre, det gör att ni inte finner favör inför folk. ምክንያቱ ነቲ ናይ ደገ ጽባቕ ሒዝዎ ዘሎ እቲ ናይ ውሽጢ ጽባቕ እዩ Och det är för att det som gör att er vacker kommer ut till liv, det är det vackerhet ni har i er inre. ሰቤት መልክዕኛ ኮይና ኣእምሮ ተደይብላ ጽቡቕ ካራክተር ተደይብላ መልክዓ ምንም ኣይብጽሓኒ Så om en kvinna till exempel inte har vett eller förstånd men är vacker, det kommer inte ta henne någonstans. ኣወዳት ከዓ the same thing መልክዕ ሓሊኩም ናይ ውሽጢ ጽባቕ ዘይብልኩም ተኮይኑ ጽቡቕ ካራክተር ዘይብልኩም እንድሕር ኮይኑ ኣብ ምንም ኣይትበጽሑን ኢኹም ካብ ጃሃር ሓሊፍኩም Och samma sätt när det gäller männen, oavsett hur vackert en på det yttre kan fixas, om den karaktären inte finns, kommer inte ta er någonstans. ስለዚ ከምቲ ንደጊኹም ንደጊኽን በካዳድና ዲ ብዝተፈላለየ መንገዲ ንምጽባቑ ብዙሕ ዋጋ ኢንቨስት ትገብሩ Så som ni investerar alltid det ni gör för att fixa er yttre. ንእምሮኹም ድማ ንምጽባቕ ከምኡ ኢንቨስት ግበሩ ኣንብቡ መጽሓፍቲ ግዝኡ ቤተ ክርስቲያን ተመላለሱ ጽቡቕ ዝኾነ ፍልጠት ናብ ውሽጥኹም ኣእትዉ Så och på samma sätt investera den tiden för att bygga upp er inre, där ni går och läser, där ni tar er tid att gå till Guds församling, där ni lär er. ምክንያቱ ናይ ህይወትና ጽባቕ ካብ ደጋዊ ጽባቕ ኢና ዘይኮነስ ካብ ውሽጣዊ ጽባቕ ኢና ይዝወጽእ Och det är för att den riktiga vackerheten kommer från inifrån ut, inte utifrån in. ህይወትኩም ክሳዕ ክንደይ መልክዓ ክውስኽ እዩ ዝውሰን ናይ ውሽጢ መልክዕኩም እዩ Så till vilken nivå er vackerhet ska fortsätta att komma långt, det är inte det yttre som beslutar, det är er inre. ኣእምሮኹም ኣእምሮኽን እንታይ ዓይነት ጽባቐ ኳሊቲ ኣለዎ Så vilken sorts av kvalitet vackerhet har er inre sinne? መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ከምዚ ኢሉ ምሳሌ 31:30 I Ordspråksboken 31 vers 30 står det så här. ጽባቐ መልክዕ ጠባሪ ውቃበ ከዓ ከምቲ እዩ ንእግዚአብሔር እትፈርሕ ሰበይቲ ግና ትናድ Och det står så här. Charm är bedräglig och skönhet förgänglig, men prisas ska den kvinna som värdar Herren. ሪኹም ንእግዚአብሔር ምፍራሕ ናይ ውሽጢ ጽባቐ እዩ Så att frukta och värda Herren, det är inre vackerhet. ፍርሓት ኣምላኽ ዘለዎም ይናኣዱ እዩ Att de som fruktar Herren, det är de som blir hedrade och prisade. ውሽጥኻ ፍርሓት ኣምላኽ ዘይብሉ ደጊኻ ዝሃለዎ ጽባቐ እንተሃለዎ ግን ኮንቱን ጠባርን ኢልዎ Så oavsett om ni inte har ett dugg av Guds fruktan eller heder till Gud i ditt inre men vacker på det yttre, det är förgängligt. ብኻልእ ኣዘራርባ ካብ ኣብ ስጋኹም ዝረአ ጽባቐ ንላዕሊ ኣብ መንፈስኩም ዘሎ ጽባቐ ይገዳስ እዩ Så med andra ord, det vackerhet som finns i er inre är det absolut viktigaste än det yttre. ካብ ኣብ ስጋኹም ዝረአ ጽባቐ ንላዕሊ ኣብ ነፍስኩም ኣብ ኣእምሮኹም ዘሎ ጽባቐ ይገዳስ እዩ Så mer än det vackerhet som syns på er yttre, det inre, er sinnes vackerhet är viktigare. መጽሓፍ ቅዱስ ንሰብ ናይ ደገ ሰብን ናይ ውሽጢ ሰብን ኢሉ ይፈላለዩ Och det är för att Guds ord skiljer den inre människan och den yttre människan. እቲ ናይ ደገ ሰብ ዝብደገ ተኸዳድንዎ ተፈሻሽልዎ ዘለኹም ስጋና እዩ
Det yttre människan, det är den här kroppen som vi sätter på oss kläder och allt som vi ser. ናይ ውሽጢ ሰብ ግን ንኽልተ ፓርቲ ደጠቃለል መንፈስና ነፍስና እዩ Men vår inre människa har två sorters av sig, själen och anden. ስለዚ ኣብቲ ናይ ውሽጢ ሰብኩም ኣጸቢቅኩም ስሩ Så investera i er inre människa. ብዘይዎ ኩሉ ኾንቲ እዩ Utan det är så allt förgängligt. ኣብ ውሽጥኩም ጸብቑ Så var vackra er inre. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.